Är du redo för race? Ja! Yeah, boy! Men först så tror jag att vi måste köpa lite godis. Godis, yeah, nu kommer vi! Är du redo för race? Ja! Ja! 3, 2, 1, 0! Kom igen, kör! Kör! Nej! Och direkt såklart så ska man ju räcka. Nej! Flytt på dig! Gud vad laggar! Vänta, vänta. Oh shit vad laggar! Ja, okej. Okay. Oj. De låter nice i tunneln i alla fall. Ja, det gör de. Oh, herregud. Jag kommer vinna det här racet. Det är bara för att du kan den här jävla tunneln utan... Hjälp! Jag slirar till. I see it. Kom ihåg att det kommer vara den här delen då du måste köra upp för den här lilla rampen. Åh nej! Skit! Kör! Ja, det laggar för mig. För mig så stod du bara still. Jag tänkte säga... Åh, jag missade den igen! Jag tänkte säga, vad gör du? Flytt på dig! Nej, jag hjälpte dig! Flytt på dig! Gör rum för mig. Om jag inte förlorar så här på slut. Du vet, om jag inte ramlar ner på slut. Nej, skit! Åh, skit, jag krockar. Kör. Så jag vinner det här racet, bro. Nej, jag krockar också! Åh, skit! Jag krockar också på stället som jag, typ. Jag körde nästan på väggen, herregud. Och så nu stod du still för mig. Åh, shit! Där voltade jag för mig. Flytt på dig. Alltså, åh, gud vad laggade du! Åh, jag kom förbi dig så himla lätt där. Åh, skit, nej! Jag är inte snära dig. Ta mig ut. Yes. Ah, nej, skit. Ut ur det här, ut. Yes. Åh, skit, jag är så himla dålig position. Jag får mig inte ut! Nej! Flytt på dig! Jag försöker! Mate, det var inte schysst! Nej! Nej! Yes! Kom igen! Nej! And the winner! And the winner is Limbon! Dun! Kolla nu, är du redo? Epic Spear. Jag kommer ställa mig exakt bredvid dig. Dock på fel sida av mig. Jaha, okej då. Så här ska man göra. Hey, efter lacken! Vänta då. 1 hour later. Okej, okay, jag kastar granat. Okej. Okay. Då. Okej. Och är ni på era platser? Färdiga. Gå! Vem kommer vinna? Ja, du kommer definitivt vinna det här. Din bil är mycket fortare. Är den? Jep. Ja, boy. Ja, det var den. Bara om Melker hade sina Sonic hacks. Oj, herregud. Kom igen, fort! Lep, please! Kom igen. Jag måste få bort de här polisbilarna. Kom igen, get in my plane! Get in my plane, mate! Sådär, kom igen! Fort in i planet! Kom igen, fort! Fort! Yes! Kör!
Lyft! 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 Kör! Kör! Yes! Jag lyfter! Jag är i luften, jag flyger! Jag tänker dig! Jag kommer inte skjuta dig. Jag bara tänker dig. Kör kompis! Kolla, är du redo för epic stunt? Är du redo? Kolla nu, ja. Kolla in det här, kolla. Under bron. Upp. Över bron. Och så sen. Du. Oh shit! Nej! Oh! What? Jag krockade med flygplanet i vattnet och överlevde. Ska jag inte upp dig? Nu ska man bara åka en. Och jag är här. Jag är död, Okej, den är död. Okej. Han var död. Åh gud vad laggar! Jag måste avsluta videon faktiskt. Det laggar så mycket. Nej, du får inte dö! Okej, hejdå! This is epic! Jag stängt av. Nu kör vi! Oh! Här kommer rampen! Oh my god! Vi flyger! Åh, oh, skit vi fel. Man ska flyga hela vägen hit. Alltså, jag kan inte titta på skärmen ens. Nej! Okej, kolla in det här. Kolla in det här, om du kan se. Aj! Oj! Oh. Shit. Epic, mate. Jag stod mig själv i trädet. Okej, jag ska skjuta dig i luften med firework launcher. Fan, nej, det är ju dumt. Nej, jag är dum. You know you like it, but it drives you insane. Only because you know that you wanna feel the same. You know you like it, but it drives you insane. What you want, what you want. Boom! Jag klarade det! Jag flöjde sig med. Nu laggar inte längre typ. Nu laggar jag det. Men kör. Yes! Peace man. Så nu kör. Kom igen. Oj, det kanske min dator. Va, nej. Jo, i alla fall mitt GTA kraschade. Nej. Jo. Fan, det är kvar i stationen. Jaha, det var bara allting slockna. Seriöst, alla skärmar slockna. Man bara, GG. Oh my god, bara kolla vart jag är. Jag kan snipa dig. Men! Åh, nej, nu har det där hänt. Om jag klickar på DLA, då får jag ut ur GTA. Nej, jävla boss. Hampus, blir jag arg om jag headshotar dig? Nej. Aj. Det är sant. Oh my god, fet kvinna, stick härifrån. Rick bro! You're a prank bro! You're a prank bro! It's just a prank bro!